Og vi ser jo en kedelig tendens, hvor flertallet af vores patienter er kunstnere, der er blevet tvunget til at tage et arbejde uden for deres fagområde. Hvad forventede du egentlig? Altså, hvad havde du forventet, da du stødte til os i morges? Men ved du, hvorfor du har sagt ja til at være her? Ja, Ulla-Britta Grönvall heter jag. Grönvall? Ja. Okay. Velkommen til Ulla-Britt Grönvall, som har sat tid af til at være sammen med os i 3 dage. De overdriver sine kompetenser, ligefrem lyver. Och jobbar som musikpedagog och har gjort det i många år. De bruger sit netværk. Ja, god dag Torbjörn. Det här är Ulla-Britta. Jag ringer här från bussen här i Köpenhamn. Jag har precis blivit introducerad för eleverna här. Forstod I det, at borgmesteren i Brandstad, som er den by, hvor Ulla-Britt hun er vokset op? Borgmester. Så vidt jeg forstod, så kan det godt være, at vi kan få lov til at optræde i byen. Nu får du förklara det lite bättre här. Med jeres band. Pressen, de vill jättegärna komma. Så till Svenska Dagbladet, bland annat Ystads Allehanda. Men det är ju tack vare att jag har så många kontakter. Det er en meget uheldig situation for alle implicerede parter. Og vi ser, at mange af dem, der bliver tvunget ud på arbejdsmarkedet, pludselig tror, at de er den person, som arbejdsformidlingen har tvunget dem til at lade, som om de er. Musik skal bygges upp av glädje. Av glädje bygger man musik. Det är så här samma rytm liksom. Jag tänkte att vi skulle... Prøv at høre, Ulla-Britt, jeg synes, kan vi ikke prøve at koncentrere sig om det, vi har øvet i forvejen? Ja, så hvis du... Ulla-Britta. 5 minutter, giv mig 5 minutter, 10 minutter. Så kommer du på. Ja. Ikke? Ja. Tag lige et time-out. Okay. Ulla-Britta. Det er meget svært for kunstnere at fungere i en social sammenhæng, hvor de ikke selv er i centrum. Hvem kan segla foruden vind? Fan, jag skiter dem. Dra åt helvete! Hej. Jag sitter och har lite Patti Smith. Den her type egner sig slet ikke til det gængse arbejdsmarked. Ja, men du skiter vid det då. Varför finns det ingen som tar hand om mig? Jag ska klappa mig. Förlåt. Torbjörn har födelsedag. Borgmästaren har födelsedag. Han blir 58 år. Ja, men vi är på väg. Det är väldigt många människor där som väntar. Det är säkert flera tusen människor som står på gatorna för att vi ska komma, va? Ulla-Britt. Herregud, jag känner inte igen dig. Han lever! Hipp, hipp, Var är alla människorna? Vad tänker du på? Det kommer massa människor sen och vi ska ju sjunga och sånt. Nu får du förklara det lite bättre här. Sen så kommer vi ju att uppträda här på gatan i Brandstad. Till ära för borgmästaren Torbjörn. Borgmästaren? Det kan for eksempel være svært for en kunstner at adskille virkelighed og fantasi. Här är liksom backstage. Vad ni kan vara, som jag har fått låna av Torbjörn. Torbjörn, har du champagne och lite sånt? Champagne?
Nu är det allvar. Om cirka en halvtimme så kommer hela vägen här vara kantad av tusentals människor med flaggor som bara har väntat på att vi skulle komma hit. Äntligen! Ulla-Britta. Ja! Är ni klara till det? Ja! Kan du bara komma? Ja, jag kommer. Du kan ju inte liksom hålla på och ljuga för ungdomar. Vad är det du säger? Nej, men det blir så bra. Vadå champagne och tusentals människor? Har du inte... Nej. Det har vi ju aldrig pratat om. Torbjörn, Ja. vi ska uppträda på gatan om 20 minuter. Var är människorna? Men snälla du. Har inte du fixat det? Det var ju inte det vi pratade om på det sättet. Alltså jag sitter här med några jävla, du vet, jag jobbar som pedagog nu va. Rådde upp tusentals människor i en liten by där Varför gör du problem helt plötsligt? Och jag känner bara att det här är min chans, du vet, för att komma tillbaks. Jag skulle vara med här, är det... Kan inte du vara så, kan du sätta ner? Ja, det här, nu Det är ikke nogen mennesker, der kommer, eller hvad? Nej, det kommer ju absolut. Der kommer ikke nogen. Nej, men du känner sa jag ju ju du inte skulle till. prata med pressen. Men nu har jag ju förberett allt detta. Alltså jag vill kämpa fortfarande för någon slags frihetsuttryck. Du ska veta Hur kan att du svika du sätter mig i en jättesvår situation. Det är väl... Med en lögn. Du får omkring med en lögn, Ulla-Britt. Ska jag ta... Ulla-Britt, Ja. vi sidder og venter derinde. Ja. De er klar. Jag kommer hit och ger en fantastisk kulturupplevelse till Brandstad och du vill bara sabba allting. Jag sabbar ingenting, jag håller mig bara till sanningen. Jag trodde du ville att det skulle hända lite kultur här i Brandstad. Ja, det är klart. Du är från pressen va? Det... Se, han säger att han är från pressen. Ja, det är klart. Men det är ju en av mina goda vänner som är här också. Får gratulera mig idag för att jag fyller år. Nu kräver jag att du ska gå in till ungdomarna. Du ska inte köra nu. Du får inte lov att köra nu. Lugna ner dig. Du är en förståndig människa, Ulla-Britt. Följ med mig nu. Följ med mig nu då. Kom. Här. Nej, nu stannar du här. Det var då själva fan. Hörru, stanna en gång. Hörru. Ej, det bliver virkelig spændende nu. For Ulla-Britta, hun løber nu fra borgmesteren, fordi at der kommer ikke nogen mennesker. Må jeg lige høre, hvad var det, der skete? Hvorfor... Nej, hon springer, jag orkar inte. Hon får komma sen. Alltså jag orkar inte springa efter henne. Jag känner inte igen henne. Nej, jag måste berätta för det. Det har skett någon form av missuppfattning för... Der er sket en misforståelse. Mellan mig och Ulla-Britt. Ja. Jag har inte liksom... Så der er ikke... Vi har brugt så meget energi og kraft på det her, og så kan I kan ikke bare kunne sige, at der ikke er noget, så må I finde den. Jag har en idé här. Giv kunstnärerna en chans. Jävla fitta! Lad dem leve. Om 50-100 år opdager vi måske, at de kan kurere en uhelbredelig sygdom.